öppnar för det. Meh. Är det du eller hon som jag är nära springer. Mig? Ja, du, när hon är närmast. Hur fan slåss hon och springer? Jag vet inte. Var hon efter mig fortfarande, eller? Ja, jävlar. Nej, jag bröt. No! Visste, vad fan? Aj! Nu lägger du av, alltså. Det är kallelse. Vart är ni? Är det den där jäveln? Ha! Är det hon? Ja, det gjorde vi. Yes! Yes. Finally! Nej, jag kommer inte till det där industriområdet där vi möttes förra gången. Johan, kolla, jag funkar. Jag gör ingenting. Det blir det. Kolla. Nej, det går ju. Johan. Mm. Vart är du? Vi kan komma till industri. Vi är, jag och Kjell är i där. Shibab, shibab, shib, shibab. Shinoch, eller Solnichi. Ja. Men det är ju jag med, jag springer.